Hörrni, jag befinner mig här i Build a Boat for Treasure. Så jag tycker vi sätter igång. Vad ska vi bygga idag då? Jag tycker vi bygger en liten båt. Och hörrni, jag vill bara säga det. Om ni har förslag på vad jag ska bygga, då är det bara skriva det i kommentarerna. Typ, ja men vi säger att jag ska bygga en gurka. Då skriver ni i kommentarerna. Bygga en gurka. Så väljer jag ut de kommentarerna som jag vill bygga. Så gör jag det. Så där någonting. Nu har vi en liten båt här. Ja men sådär någonting. Och sen kör vi guldblock som fönstret. För att alltså, guldblock, det kan ju inte bli snyggare. Guldblock är liksom, ja jag vet inte, det är väldigt snyggt tycker jag bara. Så om vi sätter ut några sådär. Boom, boom, boom. Där har vi några guldblock. Och om vi gör som en ram, eller vad man ska säga. Typ sådär. Och sen här sätter vi för. Så sätter vi ut resten av våra guldblock så här. Så får vi hoppas att det blir bra. Okej, nu har vi inga mer guldblock. Så vi gör så där. Och sätter ut såna här. Det kanske blir bra. Det får vi hoppas. Ja men, något sånt här. Det är inte fel. Nej men, titta vad fint det är. Något sånt här blir väl väldigt snyggt. Så vi ska bara bygga färdigt det här. Och så där, nu är det färdigt. Vi ska bara spara det, så sen kan vi testa och åka. Men innan vi gör det så måste vi sätta ut såna här pallar så att vi kan sitta någonstans. Så vi sätter ut dem där. Det blir bra. Och nu sparar vi. Så där, nu har vi sparat och jag tänker att vi ska hoppa in och köra iväg. Hörrni, nu är vi iväg här och jag hoppas att vi kan klara alla utmaningarna där som väntar oss. Det verkar vara några stenar här som vi åker på. Ja, våra block tar damage. Våra block på båten tar damage då. Men inget block har gått sönder än, för de här blocken är väldigt bra. Här har vi stenar och mossa i någon sorts djungel typ. Eller någon svampbiom. Men det är stenar med mossa på här som vi måste akta oss för. Annars kommer det här sluta väldigt illa. Och här har vi en så här mushroombiom. Eller titta, det är en svamp som tak. Och här är det en massa stockar vi åker på. Och vanlig mark. Jag vet inte. Gud, det är någon som har kommit nästan längst bort där ser ni. Och här verkar det vara som att vi är på bio och tittar på film. Sen är det en massa hammare som... Oj, oj, vi flyger upp i luften här. Det var konstigt. Vi åker på såna här filmrullar. Vi flyger runt här och det verkar som att vi inte tar jättemycket damage. Men det gjorde vi visst. Nej, stolarna är nästan borta. Det är en stol åkte bort. Men där klarar vi i alla fall den banan. Här är vi på någon bowlingbana. Och vad händer om vi åker in i bowlingbollen? Det blir mindre. Och vi får se nu. Tar vi damage? Ja, vi tar damage när vi åker in här. Inte bra alltså. Och nej, det är en här som rullar på vår båt. Här är sådana här bowlingkäglor vi ska åka förbi. Sådär, det gick bra. Halva vår båt är trasig, men det är lugnt. Jag hoppas att vi klarar det ändå. Och nej, vad är det här för tåg? Det där var något tåg. Jag vet inte. Det är någon julbana kanske. För det var ett pepparkakståg. Här har vi en bläckfiskbana. Oj! Eller en havsbana kanske. Jag vet inte. Det är massa grejer. Är det pappersbåtar? Det är diamant och juveler. Det är typ någon skattkammare. Fast det är tsunami som kommer. Och tentak... Oj, vad är det här? Nej! Ja, nej! Oj, gud! Nej! Nej, nej! Nej, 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 nej! Kan vi klara oss? Kom igen, kom igen! Nej! Nej! Vi dog! Åh. Vi spanar in vår båt här och gör några justeringar. Så om vi lägger den här typ så där, det blir svinbra. Och om vi också lägger den på toppen här, så där, det blir jättebra. Sen om vi också, om vi lägger ut såna här. Sen kan vi lägga en skattkista där. Så där någonting. Nu är det väldigt fint. Bara spana in det här. Det är väldigt fint. Inne i båten behöver vi justera om lite. Här behöver vi ta fram gamingstolen. Nu hörni, nu sitter vi riktigt tryggt här. Nu kan båten inte gå sönder när vi sitter i gamingstolen. Där åker vi iväg. Och du, och nu ser ni hur den guppar. Okej, det verkar som att det funkar. Jag trodde de där skulle åka av, men det gör de inte. De kanske var lite i vägen. Här är de här stenarna ni vet som vi pratade om förut. Det behöver vi inte prata om igen. Det här är inget problem. Och nej, en av de här försvann. För att vi åkte in i massa grejer som inte var bra att åka in i. Här har vi mossiga stenarna igen. Här är min favoritbana. För det är
svampar. Det ser som Toad i från Mario. Så det är därför jag gillar den. Biobanan som jag tycker är inte så kul. Just för att, nej. För de här hamrarna, för att de bankar på mig. Så vi flyger upp i luften hela tiden. Nej, den kommer in. Nej, jag såg inte det här. Stolen har gått sönder här inne. Min gamingstol, jag som trodde den var säker. Nej, vad händer? Jag sitter fast. Jag vet inte vad som händer nu, men nej. Det här är läskigt. Men det verkar som att det går bra där uppe. Kanske. Nu ser ni mig. Så ja. Nej, det är bowlingbanan igen. Den här gillar jag inte. Jag måste gömma mig här nere. Nej. Ser du vad många bollar det är? Det var ungefär 15 stycken bollar som åkte runt här när vi var här. Nu är det inte mycket kvar på den här båten. Vi kan till och med stå på tak. Nej. Okej, nu är vi trygga. Där är pepparkakståget. Nej. Okej, vi kommer över pepparkakståget eller så. Nu måste vi gömma oss. Här är den här banan igen. Med massa rubiner och sånt. De där kommer ta tag i oss, tror jag. Nu kommer tsunamin. Jag måste gömma mig här. Vi flög jättelångt upp i luften. Titta vad som hände. Båten försvann. Tsunamin kommer. Nej. Jag ser båten. Jag ser båten där borta. Kom tillbaka. Tack för att du tittade. Hej då.